Örebro Hockey Play presenteras av Adolfssons kläder på Nastagatan 13 i Örebro samt Blackstone Steakhouse på Storgatan 3 i Örebro. Inte fötterna. Aj, aj, aj. Helt otroligt. Spela lite hockey i 20 år. Ont i fötterna än. Vore orimligt. Fortfarande ont i fötterna. Konstigt ändå om man har ont i fötterna. Jag kan inte berätta. Jag är inte det. Gunnar! Hörru du. Nej, du vill vara här. Det vet vi båda. Vad sa du om Mozart? Var du sur att inte han fixade säng till dig? Soffa var det. Själv istället. Jävla Mozart. Ode! Inga skarpa svängar. Inte där riktigt än. Va? Säg inget dumt nu. Säg inget dumt. Vadå? Jag gör inte det. Nej. Alltid med. Jag behövs liksom. Det blir mycket bättre då. Inga absolut. Nej, jag undrar lite sådana här mediatider då. Jaha. Sakta dig lite vad du säger. Lite stel, Glenn. Stela grejer. Man får skylla på de nya grejerna. Jag blir galen på tröjan när du åker in. Bra fossingarna. Åh. Inte fossingarna? Aj, aj, aj! Ja, det känns fossingarna. Du har varit på lite, va? Inte mer än mig. Nu har hela Sverige sett att du har ont i fötterna. Jo, nu har alla sett det. Fan, det är så jävla lätta de här klubborna. Ja, det känns som att du inte håller någonting. Har vi första böten eller? Gröna klubbor. Gröna sticker. Första böten hos Danne. Det är Danne. Två plus två, sa han. Ska du börja eller? Ja, jag kan börja. Ja, men du är inte blyg. Nej, men ta för dig i livet, det är bra. Nej, ta för dig i livet. Hur fan går den här till? Du skäms inte du inte? Nej, du skäms inte du inte? Hepp! Hepp! Bra, Holma! Oj, sorry Arne! Det känns som man aldrig har spelat hockey för. Helt otroligt det kan vara så. Bambi på halis. Vi börjar ditåt. Eller är det helt här? Nej, det är inte här. Vi går hit. Helvete vad mycket info. Ja, jag tackar. Jag kommer ihåg allt det här då. Windy, windy. Lugn, jag vet om att växa. Vi kan börja då. Nej, vad fan. Varför gör du så där för?
Där är jag fin! Där är jag bra! Danne måste fixa den här. Tröjan blir galen. Sa till han igår, eller? Fuskar med sitt jobb. Jag har fått en känga nu hos Tony. Inte ett mål. Nej, men alltså, passar man friläge måste det hänga den där. Du är ju jävlar också. Va? Mitt i magen. Hey, time will go.